messed up. Se der, ja. Alla på led framåt, marsch. Oj då. Du kan få dem. Vad sa du? Du kan få dem. Får jag dem? Varför det? För att jag inte kom hem och var drunken. Släng dig i sjön igen, va? Nyårsvakor, det är någonting som jag tycker om. Britta och Anna och jag bestämde att vi skulle ha en. Och då bestämde Lasse att han och Bosse och Olle också skulle vaka in det nya året. Hur går det med elden, Britta? Ja, man måste ha lite mer spänter. Så här fint har nog inte pojkarna.